Nej men hallå, hallå och välkomna till min allra första flyttvlogg. Yes, nu startar vi. Det är söndagen efter midsommar. Och har bara typ städat här hemma, gjort det fint, packat upp mina väskor och gjort mig egentligen redo för att starta den här vloggen. Jag är så peppad på att göra flyttvloggar. För er som inte vet så ska jag då alltså flytta från min etta, som jag bor i just nu, ute i Frölunda i Göteborg. På 34 kvadratmeter. Jag ska nu uppgradera till en tvåa på 47 kvadratmeter. Jag flyttar 1 augusti, eller då får jag tillgång till lägenheten och får nycklarna. Sen kommer jag ha båda lägenheterna parallellt i 2 veckor, för det har gått om tid att flytta och städa och sådär. Och när ni ser den här vloggen, då är det ju typ prick en månad kvar. Lite mindre än en månad kvar. Så jag tänker nu att jag ska kicka igång de här flyttvloggarna. Jag har ingen aning om hur många det kan bli innan jag liksom flyttar, men när jag gör någonting med flytten så kommer ni få se det. Så om du inte prenumererar på min kanal så gör gärna det, så att ni inte missar några av mina flyttvloggar som nu kommer här de kommande, eller ja, under sommaren. Och jag har ju även lovat er en ny vloggvecka, så vi får se hur jag ska få ihop det med flyttvloggar, flytta, vloggvecka, åka på semester och också få lite ledighet däremellan. Men det löser sig inget. I den här vloggen då så tänker jag att vi ska börja med en väldigt, väldigt viktig sak i mitt liv. Ni som känner mig, ni som har följt mig ett tag, ni vet ju att jag älskar att planera och strukturera. Och en sak i det är ju att skriva listor. Så jag tänkte att vi skulle kicka igång den här vloggen med att bara skriva en att göra-lista. Saker jag behöver göra inför flytten. Och så kommer vi liksom bocka av den tillsammans under tidens gång här, tänker jag. Och ja, jag gör ju oftast alla mina listor på mobilen. Men jag tänkte att det kunde finnas en liten skärm med att ha det liksom med penna och papper i min lilla bok. Och skriva allt jag behöver göra. Att göra... Nej men gud vad fult det blir. Ah, ja. Jag sitter inte i den bästa vinkeln. Att göra inför flytt. Wow. Så gör vi små rutor så här så att vi kan bocka av. Vi behöver byta elnät. Jag behöver även flytta elhandelsavtal. Samma sak gäller ju bredband. Det behöver jag också anmäla en ny adress. Jag behöver ringa angående parkering. Jag behöver bara ringa dem och säkerställa att det finns plats från 1 augusti. Om jag kan göra någonting nu på förhand eller om jag bara måste vänta tills jag flyttar in. Men jag måste ringa dem i alla fall. Jag behöver adressändra hos Skatteverket så att min folkbokföring är rätt. Men det är väl typ det här som rör ja, bredband, el, ja, bredband slash tv är det ju då. Sen är det ju lite grejer jag behöver göra i lägenheten. Alltså nu skriver jag bara ner allt jag kommer på just nu och sen tänker jag att vi antagligen kommer behöva komplettera den här listan under tidens gång. Jag har ju bytt ut mina kökshandtag så att jag behöver byta tillbaka till dem, till de som ingick i lägenheten. Jag behöver ta ner alla tavlor och min klocka. Jag behöver skruva ner de hyllor jag har. Jag behöver eventuellt skruva ner gardinstången. Jag tänker att om den personen som flyttar in här vill ha den så kommer jag försöka sälja den. Annars så behöver jag ta ner den också. Självklart ta ner alla lampor i taket. Sen är det rensa, rensa, rensa. Och det är ganska mycket jag vill rensa. Typ kläder, skor, mitt förråd, böcker, papper, kontorsmaterial. Jag behöver fixa flyttkartonger också. Jag kommer eventuellt få låna av Johanna. För att min kompis Johanna ska ju flytta här nu. En månad innan mig. Så att jag kommer nog kunna få några av henne. Men får se om det räcker. Köpa bubbelplast och köpa silkespapper. För att kunna slå in saker. Silkespapper. Alltså ofta slår man in i tidningspapper. Men det blir väldigt. Blir trycksvärta av det. Så måste man diska allting. Så jag har lärt mig mina misstag. Och kör nu silkespapper. Jag behöver få nycklarna från Felicia. Hon är den enda som har extra nycklar till min lägenhet. Så jag behöver bara se till att få dem. Jag behöver hämta nya nycklar 1 augusti och lämna gamla nycklar senast 16 augusti.
Jag tänker också att det antagligen är en del som jag ska försöka sälja, som jag inte vill ha med mig till den nya lägenheten, som jag typ har tröttnat på eller inte vill ha kvar. Jag skriver upp: se över vad som kan säljas, skänk resten. Nu har vi ändå en ganska lång lista just nu. Jag har ju inte skrivit upp en ganska stor punkt. Och det är ju flyttstäda. Och då fick jag faktiskt, jag brukar skriva ut en checklista från, alltså om ni tycker att jag är överdrivet strukturerad, så kan jag säga att jag har ju flyttat sjukt många gånger. Det här är typ min 8:e flytt, tror jag. Så att, ja, man är ju rutinerad och gillar struktur. Men i alla fall, jag brukar skriva ut en lista. Det finns liksom, om man bara googlar typ checklista, städ inför flytt. Men när de var här och bara kollade min lägenhet, så fick jag faktiskt en från, ja, min hyresvärd. Så jag har fått en lista här på vad jag ska städa. Så där är ju liksom en separat checklista. Jag har bara strukit över det som inte berör mig. Så att den kompletterar ju, den här rör flyttstäd, så den kan vi vika ihop och ha här som en egen liten bilaga. Då tänker jag att i den här första flyttloggen så ska vi bocka av några av de här grejerna. Och jag tänker mig att det här kanske görs över lite, ja, kanske inte gör allting idag, utan att jag gör några grejer här nu under veckan och så bara klipper ihop allt i en video, så att ni får en flyttrelaterad vlogg. Ja hörni, jag tänker att det bara är att sätta igång. Alltså ni vet, när man har gjort en lång lista, man vet att man inte har börjat, så kan det kännas lite kämpigt. Men då tänker jag att det är bara att, bara man får bockat av någonting, så börjar det kännas bättre och man får upp tempot liksom. Men det jag tänkte börja med, det är att byta tillbaka handtagen. För jag tänker att det är ganska lätt fixat, för att kunna bocka av någonting. Så att, dags att byta ut de här. Det känns som att jag ganska nyss jag bytte dem. Men jag tror ändå att det är typ ett år sedan. Var det inte förra sommaren? Ja, jag har varit väldigt nöjd med dem. Vi får se om de åker upp i min nya lägenhet. Jag har inte bestämt mig än, men jag kommer ju självklart att spara dem. Men då är det dags att byta ut. Och jag har för mig, om jag har varit duktig, att jag har sparat dem i en av lådorna här. Jajamensan! Här är de. Vi hoppas att den är laddad. Bit ska vi ha. Fram med min verktygslåda. Men lite grejer har man i alla fall. Ska vi se vilken det är som passar. Nej. Testa den. Du är så fucking fin. Så fin. Ja, då ska vi börja med att ta bort de gamla. Voilà. Då har vi bara några stycken kvar. Så att nu speedar vi upp det här. Då var en liten grej avbockad på listan. Eller ja, jag ska bocka av den. Det har jag inte gjort än. Men det är bytt nu i alla fall. Det tog ju inte många minuter. Så att byta kökshandtag till original. Klart! Nästa grej jag tänker att jag ska göra är att få bort de här krokarna. De var ju här och checkade in min lägenhet bara för att se att den såg okej ut. Och de som var här och kolla lägenheten sa, oh nej, är det såna här självhäftande krokar? Och de bara, ja, de kan vara lite svåra att få av utan att riva bort tapet. Och då fick jag lite panik.
De sitter ju liksom som berget. Jag har ju klistrat på dem här för att slippa att borra. Men de tipsade mig om att jag skulle ta en hårtork på så att liksom det blir lite varmt, limmet här bakom. Och sen försöka på något smidigt sätt ta bort dem. Annars blir det någon skada så får jag ju betala det helt enkelt. Men jag ska göra mitt bästa. Så fram med hårtorken och typ en vanlig matkniv kanske. För att liksom kunna lirka bort. Vad tror ni om det? Vi testar. Vi får be till de makter vi tror på att det här kommer att funka. Okej, okay. Alltså jag är nervös. Jag börjar lite. Den kommer ju av i alla fall. Ta lite mer värme. Den kommer ju av, säger jag, som att jag har värsta självförtroendet. Men den lossar. Och det ser ut som att tapet åker med. Åh, helvete. Varför gjorde jag det här? Tips, använd inte självhäftande krokar. Ser ni? Nej, det här gick ju inte toppen. Fuck. Jag får göra mitt bästa med de andra tre. Det roliga är att det blev bättre när jag inte använde värme på. En med värme, ja, skitsamma. De kommer ju ändå behöva fixa det här. Jag liksom klätt av mig för att bli så varm. De som var här sa ju att det brukar kosta typ 500 spänn. För dem att fixa det. Eller att de kommer lägga på det på min faktura då. 500 kronor för detta. Det är surt, men jag kan leva med det. Jag får intala mig det i alla fall. Oavsett hur det ser ut så kan vi i alla fall bocka av här. Jag la ju till. Börja lägga till grejer här efter att vi gjorde listan. Till exempel här, få bort guldkrokar. Och boka lastbil för 2 augusti har jag gjort. Välkommen till elnätsföretaget Ellevio. Ska du flytta eller har du en flyttfråga? Tryck 2. Ja, hej, mitt namn är Sabina. Hej. Hej, du, jag ringer för att jag ska flytta till ett område där ni har garage eller står för garaget. Så jag ville bara kolla lite hur jag går tillväga. Det är familjebostäder som du flyttar in på. Ja, precis. Så där har man en digital nyckel. Ja. Som man använder sig sen. Så där finns det alltid platser, så det behöver du inte oroa dig för. Okej. Okay. Dags att börja rensa lite. Egentligen så tycker jag väl typ att det är lättast att rensa när man väl håller på att packa ner. Så när man packar ner så kan man se, nej, det här vill jag skänka eller sälja eller kasta eller whatever. Men jag vill ju ändå göra lite så här pö om pö så att det inte blir så mycket på slutet. Så därför tänker jag att jag kan rensa det jag kan nu innan. Så då tänkte jag att jag kunde börja med att rensa lite böcker. Alltså jag har ju inte svin mycket böcker, men jag har ju den här hyllan. Och sen har jag lite här borta. Så står det fönstret. Sen vet jag att jag har lite här inne i förrådet. Men det är nog böcker jag absolut inte ska göra mig av med. Typ mina Harry Potter-böcker. Och mina Twilight-böcker. Oj, vad dammigt det var där. Ja, det är bara det. Så de kommer jag ju ha kvar. Gud, här behöver jag ju verkligen rensa. Men det känns mycket jobbigare. Så jag börjar med böckerna. De flesta böcker har jag ju köpt själv, men sen så fick jag även en del böcker av min systers svärföräldrar.
då tog jag bara emot en hel kartong. När de skulle flytta så rensade de böcker hemma. Och så sa de, vill du ha böcker? Jag bara, ah, visst, jag kan ta hela lådan. Men sen så är det ju en del böcker som jag liksom vet att jag inte kommer läsa. Så att då kan jag lika gärna rensa lite och skänka. Jag har en kasse här. Så jag tänker att jag börjar fylla. Det är ju pocketböcker så det blir inte så tungt, tänker jag mig. Så det går nog bra med en kasse. Så jag tänker att jag rensar sånt som jag vet att jag inte kommer läsa. Alltså den här vet jag att jag har köpt och inte läst. Men jag tror fan inte att jag kommer läsa den. Det är liksom typ en psykologbok, eller? Åh nej, den får åka. Jag har lite ont i magen. Jag vet inte varför. Så, en bok nere. Vad har vi här annars? Fin bok. Gillar. Vad är här? Nej. Nej, men det är Tyras lilla bok. Det får jag behålla och ge till henne. Jag tror hon glömde den i min bil en gång. Den blir full här. En hylla borta. Skönt. Ska vi se vad vi har här borta. Håkan Nesser har jag inte läst. Kanske ska spara. Det är mest på sommaren som jag läser. Det är väl kanske samma för er. Men jag läste ju väldigt mycket när jag var liten. Hängde på bibliotek och så. Som var jag. Men nu... senare år så blir det ju typ bara poddar. Ibland någon ljudbok. Jag kanske kan ta med den här kassen till jobbet och se om någon vill ha några böcker imorgon. Det kan jag göra. Damm. Oj, jävlar, nu plingar det på dörren. De här två böckerna sparar vi. Då har vi en hel kasse med böcker. Gud vad skönt. Första rensningen. Jag tänker att jag tar med den här till jobbet imorgon. Och ser om det är någon som vill ha böckerna. Någon bok. Och resten lämnar jag hos Erikshjälpen. Vi har faktiskt en Erikshjälpen precis i jobbet. Då kan vi bocka rensa böcker. Förresten så har jag också flyttat mitt elhandelsavtal. Jag gjorde det liksom i samband med att elnätet flyttades och hisan och hosan. Så att jag har inte, jag filmar inte det. Men det är gjort i alla fall. Nu tänkte jag att jag skulle visa er några saker som jag har köpt till min lägenhet. En ny grej och lite på loppis. Ni som såg min vlogg när jag var i Värmland, då nämnde jag ju att jag hade varit på loppis. Och köpt lite grejer och att jag lovade er att visa det i en annan vlogg. Så det ska jag göra nu. Har en kassa här. Jag kommer typ knappt ihåg vad jag har köpt. Jag har liksom inte packat upp det sen jag kom hem från Värmland. Nu är det två nya saker jag har faktiskt köpt. Så två nya och lite begagnat. Så det ska ni få se nu. Alltså mina naglar, de är katastrof. Okej. Ska jag börja med de nya sakerna eller så tar vi loppisfinden sist. Jag har nämligen köpt två nya kuddfodral. Jag har ju nämnt vad min nya stil ska bli. Neutralt with pop of colors. Alltså lite färger här och var. Är så jag har tänkt. Jag har köpt den här kudden. En fluffig kudde med lite rosa inslag. Jag köpte det från H&M Home. Tänkte jag kunde ha den i soffan kanske. Eller om jag ska ha någon fåtölj. Vi får se om det får plats. Men så den är jag jättenöjd med. Det känns liksom som en bra känsla inför den nya lägenheten. Andra har jag inte ens öppnat. Är från Gina Tricot. Deras homeavdelning. Och den var faktiskt på res. Så jag fick det här för halva priset. Typ 75 spänn. Så det var riktigt bra. Och det tänker jag också till soffan eller så. Nej,
kolla. Känner ni känslan nu i min nya lägenhet? Lite rosa, lite blått. Jag tror att det kan bli riktigt nice. Ni ser hur glad jag blir bara av ett jävla kuddfodral. Då borde jag ju bli glad när jag har det i mitt hem. Så det var det. Nu ska vi plocka upp det jag köpte på loppis. Jag har för mig att jag köpte ganska mycket vaser. Och han i kassan bara, samlar du på vaser eller? Ja, inte med den dialekten. Jag bara, nej men jag vill ha lite mer färg. Alltså, hur fin är inte den här? Tänk den här. Och mitt fina kuddfodral. Nej. Åh jävlar, nu välter jag hela skiten. Ja, så en liten vas, rosa spräcklig. Packar vi in den igen. Just det, alltså jag vet inte om jag ska ha den här i sovrummet kanske. Jag bara såg den och tyckte att den var så fin. 50 kronor. Den förra kostade 75, men det var en liten röd lapp på. Så jag minns inte om det var någon rea på den. Men 75 stod det och den här 50. Och tyckte det var fint att få in någonting mer gammalt liksom. Vi får se, så jag har gått väldigt mycket på känsla här ska ni veta. Jag har liksom inte tänkt så mycket. Affär. Om jag inte vill ha det får jag väl ge bort det till loppis igen. 25 kronor, en grön liten vas. Tänker att det kan vara fint med en liten kvist i. I något fönster bara. Kanske i köket. Mm. Tyckte den var fin. Och sista lilla vasen har jag för mig är blå. Också en sån här volangkant. Och lite smal och lite fin. Alltså jag tänkte att det kunde vara fint kanske ihop. Ni ser ju här. Va? Ni ser vart jag är på väg va? Också fint med rosa och blått. Mm, jag känner att det här känns bra. Sen får vi se hur det känns i lägenheten. Så kanske jag bara, nej det blir bärs. På samma loppis så hittade jag de här. Såna här ostbestick. Jag tyckte de var så fina med det här mörka träet. Jag äter ju ändå ganska mycket skark. Och jag har inte typ några... Jag har typ en ostkniv tror jag. Kommer inte ihåg vad den här kostar. Men ingenting kostar ju liksom över 100 spänn. Det var ju väldigt billiga grejer. Så den i alla fall. Sen en grej som jag är lite osäker på. Men som jag ändå fick feeling när jag såg. Och tänkte att det kan bli fint. Men det kostar också bara 25 kronor. Och det är en sån här. Den är mörkbrun. Jag vet inte om ni ser det. Men jag tyckte att den var lite fin. Kanske till och med ett par ljusrosa ljus i. Så vi får se om den här kommer passa in i mitt hem. Men nu när jag tog upp den så kände jag ändå, ja, kändes bra. Just det! Alltså, jag är ju inne på att jag vill ha nytt porslin, jag vill ha nya glas, nya muggar. Alltså jag vill ju ha nytt allt. Jag tror att det är så här, känns som nystart som jag bara cravar nu. Men jag såg de här glasen. De är lite tonade så i... toppen och klara i botten som ni ser. 6 stycken sådana köpte jag. Alltså jag tyckte det var lite kul att ha ett par andra glas som inte är helt genomskinliga när man typ ska duka någon gång. Var inte de jättefina? Så 6 stycken sådana. Jag minns tyvärr inte vad det kostade. Eller var det typ 6 för 100 kanske? Sen så hittade jag ett par äkta silverskedar. Ja, jag har ju ingenting äkta silver och man måste ju ta hand om det ordentligt. Men jag tänker att jag har ju sett vissa som typ så här lägger det i bikarbonatsbad eller någonting sånt. Ja, jag får kolla. Någon av er kanske vet hur jag ska rengöra de här silverskedarna och ta hand om dem. Ni kan väl lämna en kommentar i så fall. Men jag tyckte att det kunde vara lite kul att ha ett par äkta silverskedar typ när man ska ha kalas eller någonting. Och det var faktiskt allt. Resten i kassan är ju bara resten av de här tonade glasen. Men alltså jag är så nöjd med alla mina loppisfynd faktiskt. Känns väldigt kul. Så det, och det känns också kul att ha fått köpa. För jag var ju så här, jag ska inte köpa något till lägenheten för jag har flyttat. För det blir bara mer att flytta så att säga. Men jag kunde inte hålla mig. För jag blir så glad. Och jag blir så peppad ju att få köpa någonting. Innan jag flyttar. Hörrni, det var faktiskt allt för den här flyttvloggen. Jag vet inte riktigt när nästa kommer, men som sagt lovar jag att filma. Så fort jag gör någonting som är flyttrelaterat så kommer jag att filma det. Men tack så jättemycket för att du har kollat hela vägen hit. Vi ses när vi ses. Ha det bäst! Hejdå!